Kristín heter jag och är grundare av ett socialt nätverk som kallas Possunt, som betyder de kan som tror de kan, och ska vara en social media för stories that matter to us. Så vi vill visa genom personliga berättelser, video, max 6 minuter, att den enda skillnaden mellan de som kan och de som inte kan är deras egna tankesätt. Och sen för företag vill vi göra dem mer transparenta och visa de mänskliga sidorna genom personal storytelling. Så väldigt kort, därför att alla har historia att berätta, och det är varför vi gör som vi gör är väldigt, väldigt viktigt. Så väldigt kortfattat, det här är liksom min verkligen passion. Det grundades för att jag walk the talk, blev av med allt jag redan. Jag sa upp mitt jobb här i Stockholm och cyklade från Stockholm ner till Grekland för att veta varför folk gör som de gör. 100 helt slumpiga människor som blev sen det här konceptet, att det som verkligen, om det står här, det är så att storytelling is not the only the best tool, it's the only tool that works to inspire behavioral change, för att göra världen bättre. Tack så mycket för att ni lyssnar.